Man vet ju aldrig egentligen vilken av alla små händelser i livet som kommer att bli totalt avgörande. Vem hade till exempel kunnat ana att en trasig synt med ett förprogrammerat Mozartstycke skulle ge upphov till en av de stora framtidshoppen inom svensk konstmusik? Men så blev det. Han är 24 år och komponerar originalverk för såväl Sveriges Radiokör. Som Staffan Välkommen, Jakob Milrad, kompositör. Tack så mycket. Det var ditt stycke vi hörde. Här, alltså. precis. Och vad, berätta lite mer om vad vi hörde. Eh, ni hörde ett eh, pianoverk, som heter An echo of memories. Eh, som Jag då fick en beställning av då Staffan Tjeja på det här verket för nu, ja, snart ett år sen. Mm. Han, han är din gamla lärare. eller hur? –Precis. precis. han var ju min eh, pianolärare där ett tag när jag kämpade rejält där med, med notläsningen. och så där. Ja. Hur kändes det att skriva åt sin gamla maj Jo, men det kändes ganska bra faktiskt. Det var, lite så här, det var nästan lite payback-time. <laughs> det ska du få. Ja, men exakt. Vi, vi, jag hade ju liksom väldigt struligt med noter och Staffan hjälpte mig enormt mycket. Eh, men skämt åsido så var det ju väldigt kul då att få skriva då ganska rejält avancerade passager så där för piano. Men mm. det klarade han ju utmärkt. Så att... Men hur upptäckte du musiken? Hur träffades ni? Mm. Jo men det, det började väl med den här trassiga synten som farsan lagade i källaren. Liksom. Mm. Och sen så, tack vare min mamma då, som uppmuntrade mig att då, ta vidare pianolektioner, eh, så via min pianolärare, som inte riktigt visste om hon skulle gå vidare med mig, mm. eh, så presenterade hon mig då för Staffan Schia. Och så spelade jag upp för honom då. Mm. Och då sa han då liksom så här: Ja, men det, det här kan ju bli någonting, och du behöver bara lära dig noter. Mm. Och då tänkte jag, okej, okay, jag som knappt kan. Då, 14 år typ, 14-15, knappt kunde läsa och skriva. skulle <laughs> skulle då lära mig ytterligare ett språk, noter liksom. Just det, för du har dyslexi. Precis, precis. Ja, det innebär ju då en, en viss friktion då med att lära sig symboler liksom och kunna avläsa också. Mm. Men jag tänker att annars låter det ju så naturligt att man, om man har svårt att läsa, gillar någonting som talar till öronen, som musiken. ja. ja. Men på vilket sätt blir det krångligt då med noterna. Jo, men det, det är precis som du sa. där. Liksom, att det, det, det blir ju att du helt enkelt ska läsa av väldigt komplexa symboler. Jag menar, mm. alltså, ett vanligt språk är ju ganska enkelt. Du behöver inte tänka så mycket. Man, man lär sig det, och så går det på automatik sen. I, i för sig är det ungefär så med musikalisk notation också. Mm. Men det är bara att det är ett ganska komplext liksom, system där ungefär som programmering om, om en liten liksom, ett kommatecken i fel då faller allting nästan liksom. Just det, om någon tutar i tystnaden så märks det ju ganska tydligt. Ja, men exakt. <laughs> men, men du, jag tänker så här, du är 24. Mm. Jag kollade lite vad som låg på så här, topplistorna när du var 14 och det var ju jäkligt bredbent och rockigt. Det var ju liksom ja. manny Brother och The Ark och Håkan Hellström och en och den... så här, var... men det var ingenting för dig eller? Absolut. Alltså jag fortfarande idag när jag sitter och, och korrekturläser partitur mm. så sitter jag gärna med schysst, ganska tung hiphop i lurarna liksom. så att... Så här, eh, konstmusik, eh, bara för att man kanske är liksom konststöd så utsluter ju det givetvis inte populärmusik. Det här är bara, jag ser det bara som no någonting annat liksom. Mm. Eh, som någon form, av liksom, ja, men någon form av konst liksom. Mm. Men det finns ju många som älskar konstmusik men det finns ju också många som tycker att det är rätt tillgängligt och svårt att närma sig. Men vad var det som liksom grep tag i dig med det? Jo men alltså, det, det var väl liksom en, en övergående period. Liksom, att jag Först eh, liksom exponerade sig för klassisk musik. Och eh, sen så, ja, Tack vare Sven-David Sandström, eh, som jag mötte eh, på en glöggtillställning, Så eh, introducerade han just konstmusiken för mig. Och, och det som Jag också så greps taget av var dels liksom hur uttrycksfull den är ganska intrikat. Alltså också att det fanns en väldigt intellektuell aspekt av musiken. Eh. Också... Hur menar du då, intellektuell? Jo, men alltså, det fanns ett så här: man, man, man undersöker ju saker i musik, man är nästan som en forskare. Liksom. Och då är det många liksom, kompositörer idag tror också, som liksom, samarbetar med ingenjörer. Eh, jag själv, eh, ibland arbetar jag med filosofer som Karim Djebari som är Operans husfilosof. Så det, det liksom finns ett oändliga möjligheter till att utforska musik. Mm. Vi ska lyssna lite till på ditt utforskande här just. Ja. Det är så otroligt att bara titta på hans händer när han spelar. Mm. Men, men du sa att du, du ser det som ett, som ett forskningsprojekt. Vad kommer du fram till i din forskning? Ja, det är en väldigt bra fråga. <laughs> Nej, men ibland, alltså jag menar, min, min musik generellt sett, är ju kanske inte så vetenskapligt, eh, har inte ett jättevetenskapligt perspektiv på min musik. Men det jag gärna kommer fram till med min musik. Eh, det, brukar, det brukar börja med någonting väldigt litet liksom. Som, mm. Det här stycket så tänker jag mycket på så här impressionisterna som målade med liksom små, små penseldrag, liksom som pixlar. Och tittar man väldigt nära liksom på den här bilden, typ en monetavla- så ser man ju till exempel då att det bara är en massa prickar. Men så fort man ställer sig en bit ifrån- så bildar det någonting väldigt figurativt, alltså en bild. Och det är ungefär samma som, med, med ja, till exempel som ni hörde i början. Och det som man hörde nu på det här klippet det är ganska annorlunda. Och det är ju då att jag helt enkelt- sätter tonerna ganska skilt ifrån varandra. Och sen blir det tätare och tätare. Så att det är liksom Precis som att man målar med prickar så målar jag med toner. Liksom. Och sen när det kommer tätare och tätare så bildar det någonting liksom figurativt. Mm. Och nu ska de här prickarna ju bytas ut mot röster. För du ska skriva för Sveriges Radios kör. Ja, men precis. Hur tänker du då när du närmar dig inte en man med piano utan en hel massa människor? Jo, men jag, jag har skrivit för dem tidigare. Och kör ligger väldigt nära hos mig. Så jag, jag tycker Den mänskliga rösten är fascinerande. Dels har ju Det också med min liksom, religiösa bakgrund att göra. att Jag helt enkelt eh, jag präglas väldigt mycket av min eh, judiska bakgrund. -...där liksom Rösten liksom i kyrkan har en ganska central roll för till exempel en gudstjänst. Eh, så, och det är ofta någonting jag också vill med min musik som sätta någon form av transcendental tillstånd. Så nu när jag jobbar med röster så, så kommer jag försöka. Liksom, ja, men dels jobbar jag mycket med, med hebreisk text oftast. Mm. Eh, och kommer där vidare liksom, ja, un undersöka förmodligen bibliska tropptecken. Mm. <laughs> det låter som att du letar efter Guds röst. Ja, men kanske. I alla fall. Eh, Ja. Någon, man brukar faktiskt säga inom kabbalan att den, den oglösa melodin är ju det som är närmast ut faktiskt. Så att det är sant. Tack så hemskt mycket för att du kom hit, jakob. Eh, det var jätteroligt att ha dig här. Eh, strax ska vi prata om film. Sege Karlsson kommer hit och recensera lite nya filmer för småningom. Men det blir också filmtips för. Alla sommarens regniga dagar, hur många de än blir. Både Göran Everdahl och C.G. har tagit med sig sina bästa tips. för den regniga sommaren. Och sommaren. Har du tips, gå gärna in på #godmorgonsverige och berätta nu. Rapport.